så var det ju, hade jag omvandlat liksom rädslan till ämnet. Det var inte så allvarligt. Jag vände till Beirut utan att jobba på någon semester. Absolut, det är inget hemma. Jag vill veta något. Jag vill här passa på att framföra en liten dikt som är fritt efter Leonard Cohens Bird on the Wire. Som en kaja på ett tak, som en låt på ett hak, har jag försökt på mitt sätt att bli fri. Och luften fylld av skratt, jag flyger som besatt, och jag vill precis som ni bli fri, fri. Men om jag var dum där i vindarnas rum, så glöm det. Vi virvlar i vinden som en klapp på kinden. Nu trippar jag på en stock, jag flyger i min flock, i min svarta rock. Precis som ni vill jag bli fri, fri. Som en kaja på ett tak, som en låt på ett hak, har jag försökt på mitt sätt att bli fri, fri. Thank you. And God bless you. May you be happy all the time, ever after. Thank you. Like a bird on the wire, like a drunk in a midnight choir, I have tried in my way to be free. I have saved all my ribbons for thee. If I have been unkind, I hope that you can just let it go by. Bye.
liberty.